Nu hälsar vi i Småföretagarnas riksförbund alla politiker, företagare och andra intresserade välkomna till Helsingborg. Till Sundets pärla, torsdagen den 11 april, då kör vi attitydresan och det goda samtalet. Så hoppas att vi ses där. Gå in på vår hemsida småföretagarna.se och anmäl dig. Och du vet att du kommer till en vacker stad med alla möjligheter att tura kanske. Eller njuta av solen. Eller se på de fantastiska nybyggen som sker nere i hamnen. Helt enkelt en vacker stad. Så att vi ses i Helsingborg den 11 april. Hej då!